Gott folk, välkomna ska ni vara till en spelans ny Pokémon-vlogg här i mörkret. Det här är samma dag som jag spelade in Halloween part 2. Men idag så är det ju också då tisdag, vilket innebär att det är en spotlight hour. Och det är den här lilla rackaren som är på spotlight hour. Det är också Dia de Muerte idag. Det är därför den här daskallen har en blomkrona på sitt lilla huvud. Och nu är det ju så här, gott och folk, om att det här är en ghost type Pokémon. Och i och med att jag inte blir klar med de andra sakerna jag gjorde i Halloween part 2, så är ju detta fenomenalt att just Duskull är som spotlight hour, vilket innebär att jag kommer få mina 40 Pokémon under den här timmen. Precis, och det är precis det vi behövde. Det finns också en chans att man får en shiny Duskull, vilket vi naturligtvis kan hoppas på att vi får. Men primärt så vill jag bara bli klar med alla uppdrag som har ghost type Pokémon involverade. För att efter detta så är jag ganska säker på att det kommer bli lite dåligt med ghost Pokémon ute i Strömstad. Så har det varit förut i alla fall. Nu är det ju så här gott om folk om att det är kväll. Klockan är inte mer än 5:15. 5:20. Men, jag ska göra 49 great throws också. Men i och med att de har precis ändrat tillbaks, eller de har flyttat tillbaks tiden en timme, så är det extremt mörkt just nu. Och det är superdeprimerande, såklart, naturligtvis. Den här perioden i om den här perioden på året är ändå rent visuellt sett den mest deprimerande perioden. Det är regn, det är rusk och det är mörker. Då är det ju tur ändå att man kan ha Pokémon eller något annat spel vid sin sida. Eller någonting annat kul att göra. Såklart. Ska se ifall jag kan få den sista här. Och sen så ska vi ta och åka vidare. Jag är rätt så säker på att det är fullt av Duskulls på torget. Eller uppe vid badhuset. För det brukar alltid vara mängder Pokémon där. Och framförallt nu när det är Spotlight Hour. För då är ju alla Pokémon omgjorda till just den här Pokémon. Så. Och fixar. Jag spelar. Den här inspelningen blir lite skaffig såklart, för jag spelar in med en GoPro 9 och en mobilkamera. Det är egentligen det andra jag kan göra. Jag har med mig den här kameran, som är den kameran som jag brukar spela in med. Men gud hjälpe mig vad dåligt ljus det var i den här kameran. Jag kan spela in en snutt så får ni se hur det ser ut. Här har ni det, gott folk. Det här är ljus. Det här är ljuset med den kameran. Nu spelar jag seriöst in med tre kameror. Jag spelar in med tre kameror och en mobiltelefon. Nu åker vi vidare, gott folk. Nu fick jag precis 5 stycken ägg som jag kläckte, tror jag. Eller var det mer? Det var ännu fler ägg. Åh gud, vad många Pokémon det var. Jag tror jag kläckte 5 eller... Nej, 5 ägg. Mime Junior. Det här har vi inte ens tid med nu egentligen. Men vi har... Den var nära 100. Den här var också helt okej, men jag behöver inte den. Den var inte så bra. Den här var inte så bra. Den här var inte så bra. Det var de vi fick. 5 stycken kläckta ägg. My god! Vad många Duskulls det är här. Någon utav de här borde ju vara... Vi har 43 great throws kvar. Någon av de här borde vara shiny. Som sagt, det är ju... För säkerhets skull så kommer jag spela in nu med alla tre kameror här nu. För att se vilken som det blir bäst ljus i. Och vilken som det blir bäst ljud i. För nu har jag den här lampan tänd. Så vet jag det till nästa gång. Så använder vi bara den kameran. Så om jag kollar i någon kamera här nu och inte kollar i speciellt en kamera som jag kommer filma med eller kommer spela eller som jag kommer redigera in, så är det för att jag har 3 olika kameror. Det ska inte vara lätt, vet du, att filma i mörkret. Det hade varit nice med en liten shiny bara. En liten shiny behöver inte ens vara bra. Bara för en shiny. Fast jag hade inte tackat nej till en bra shiny. Sen är det också så att jag spelar ju in... critical quote. Jag spelar ju också in ljudet i... med i den här appen nu. Vilket också kan resultera i att jag kanske använder det djuret istället. Vi får se. Jag kommer naturligtvis använda det som blir bäst, gott folk.
Ingen shiny än. Om det är så att ni tycker om den här typen av videos som är lite mer old school. Alltså inte som de som jag och Polska brukar spela in på stan. När vi springer runt och pratar i myggor på 40 meters avstånd och så vidare och så vidare. Så får ni gärna skriva en liten kommentar så att jag vet vad som är uppskattat och vad som inte är uppskattat. Sen är det naturligtvis coolt och roligt att kunna spela in videos med myggor också. För då kan man ju spela in från mycket längre avstånd och ändå prata med kameran så att ni hör. Men det här är något kanske lite mer personligt. När man är så nära. Sen hoppas jag, eller vet ni vad, jag skiter egentligen i vilket nu med mörkret för att det är mörkt. Jag kan inte påverka ljuset. Jag påverkar inte gärna solen, gott folk, det går ju inte. Så jag tänker att det som blir, det blir. Sen får man ju ta det som det kommer helt enkelt. Så, det var den sista daskallen här va? Ja. Yeah. Då tar vi och... Det var en 10 km. Då drar vi på den. Sen drar vi vidare helt enkelt. Nej. Då drar vi vidare. Var ska vi åka nu då? Biblioteket brukar vara en del Pokémon. Nu var det ju faktiskt inte så mycket Pokémon här som det brukar vara. 4 stycken. Eller det var 6 stycken men... 2 försvann. Jag kan tänka mig att det ser konstigt ut ifall folk går förbi och tittar in när det står 3 stycken kameror och jag sitter här med telefon. Ja, det är bara jag som spelar Pokémon i vanlig ordning. Kom igen då! Kan det inte bli en liten shiny någon gång då? Nu blir det en shiny. Sista här på biblioteket. Shiny, shiny alert, shiny! Jag vet ett annat ställe som det brukar vara mycket Pokémon på. Utanför restaurangpark. Jag tänker att vi åker dit direkt. Vi åker dit direkt här nu. Ja, vi sticker. Jag tror på fullaste allvar att den absolut bästa filmen här kommer bli ifrån min mobiltelefon. Så jag tror att i fortsättningen när det är så här mörkt så kommer jag fixa en telefonhållare. Sätta upp på rutan. Och så kommer jag sätta upp min telefon där och så kommer vi spela in i telefonen. Så tror jag det blir. Det är ändå rätt absurt att av allting som jag har att spela in med så tror jag att telefonen är den bästa. Det hade man inte kunnat trott för 20 år sedan. Ja, alltså telefonen kommer vara den absolut bästa filmkameran. Inte den här Philipsen som du kan köpa för 35 000 som du är stor som ett kylskåp. Ni vet, i förr i tiden så hade man kameror som var så stora att kassettbanden till kamerorna var lika stora som VHS-kassetter. Och det har säkert funnits ännu större saker. Men i alla fall inom den tiden som jag kommer ihåg att farsan hade en kamera. Då hade man kameran så, uppe så. Och så var VHS-kassetten i sidan på den, rätt ner. Eller om det till och med var så att den... Att det var en VHS-spelare som följde med som man bar typ vid sidan av eller på ryggen. Det var så absurt stort. Jag kommer ihåg att han hade en mobiltelefon också. Jag tror det var en Ericsson. En sån bärbar, en sån stor klunk. Man drog upp en antenn och höll en telefon. Det var helt absurt. En sån som man ser i typ militärfilm. Och nu är alltid en sån här liten rackare. Alltså. Det är helt sjukt. Jag tror inte folk fattar hur coolt det är alltså. Ni är ungdomar, ni har det bra alltså. Ni har det så jäkla bra. Ni fattar inte hur bra ni har det. Gammal jag är! Åh, gud. Åh, gud. Som sagt, jag är bara glad ifall vi kan bli klara med det här Ghost-type Pokémon-eventet. Vilket vi kommer bli, för det är bara 3 stycken kvar att fånga. Men det hade ju varit gulligt med en shiny. Ingen shiny här inte. Jag tänker att vi ska ta och åka ner till stan igen. Nu är vi ju i stan. Men vi ska åka ner på torget igen. För de lär ju ha... Där lär jag ha spånat nya Pokémon. Jag fick en raid invite förut. Jag kunde inte ta den. Cause there is no time. Det är här vi får den, gott folk. Det är här vi får shinyn.
En, två, tre, fyra, fem, sex, sju, tio stycken tror jag det var. Får vi inte en shiny nu alltså? Du lär vi aldrig få grejen är att, som jag har förstått det efter mycket om och men, så är det inte större chans per Pokémon. Det är inte större chans per Pokémon att få en shiny under Spotlight Hour. Det är bara det att det är större chans att få en shiny eftersom det spånar mer utav just den Pokémonen. Så i teorin så ska det egentligen inte vara, det är inte lättare att den får en shiny procentuellt sett på just den här Pokémonen. Men i och med att det är många fler utav den Pokémonen, så om man får en shiny så är det just utav den. Eller hur? Det är så det måste vara. Där har vi den. Catch 40 stycken Ghost-type Pokémon. Då är vi färdiga med den. Booyah! Ha, då tror jag att jag är nöjd faktiskt. När jag är klar med den challengen. Med den researchen. Den hade varit jobbig att bli kvar med. Jag tror att under den gången som Halloween. Jag tror det var Halloween 2021. Eller om det var Halloween 2020. Då hade jag den challengen. Eftersom jag inte blev klar med den Halloweenen där. Så hade jag den under hela året. Så få spökpokémon. Så få spökpokémon var det under året här i Strömstad. Det är ändå lite roligt att det är två stycken grejer i ett nu. I och med att det är Dia de Muerte och Spotlight Hour. Två saker, två flugor i en smäll du. Den var CP10. Vi ska se sen ifall vi har fått någon bra också. Tänk om jag har fått en 100% av den. I think not, but anyways. Excellent throw. Det här blir, när jag har tagit de här gott av folk om, så är den här videon slut för min del. Och för er del, dessvärre. Men jag ska ta och fånga så många jag kan de sista. Oh no! Vi köper lite nya upgrades här. Kan vi göra det eller? Så jag ska ta och fånga så många jag kan de sista 10 minuterna som är kvar här. Och kanske excellent throw. Kanske får jag en shiny och då kan jag visa den i nästa video. Man får så sjukt bra med XP på excellent throw alltså. Om man får den. Så egentligen så borde man ju satsa på excellent throw varje gång. Det är inte så svårt. Och excellent throw. Nej, så var det en great throw. Vilken failure! Sista daskallen här nu då. Nu ska vi göra två saker. Vi ska gå in och göra klart researchen. Och ingen shiny. Och vi ska se ifall vi fick en bra. Så, ska vi se. Där har vi dig. Claim reward. Tack så mycket. Tack så mycket. Kolla nu när det blir någon sån här sjuk här. Kolla nu när jag får en ytterligare sån här. Du ska fånga 40 ghost type Pokémon. Skulle inte förvåna mig ett dugg faktiskt. Inte ett dugg. Du driver. Catch 40 ghost type Pokémon. Det kommer jag inte hinna på 10 minuter nu. Ja, då har vi. Och det där var tredje av fyra steg. Jag gissar på att fjärde steget är att fånga 40 Ghost-type Pokémon igen. Nej, så kan de inte göra. Så får man inte göra. Jag trodde jag var supernöjd här för att vi var klara med den. Ja, gott folk. Där har ni det. Tack så hemskt mycket för att ni kollade på den här videon. Glöm inte att lämna en fet tumme upp nu. En liten kommentar. Prenumerera så ni inte missar nästa video som kommer där på kanalen. Så ses vi helt sonika där och då. Ha det bra. Hej då.